One of many. Oro. The door. Gostão bem lirino. Next time you're mine. Reinforcements have arrived. Det slog en pling till Inman då. Är det mockfjärnslebollen här? Smaka på mitt mörka sörjade inre. You'll regret that. Watch this. Tror det blir att ta finger och tryck på det. Det slog en pling till Inman då. Nu får jag ta och kolla på plåten. Just you wait. Nu kommer det snöda. Ja, det är 10 år på den ungefär. Gustav vill ju redan. Ja, nu får jag ta och kolla på processorn här. You loony! Light the barbecue! Tror det blir att ta finger och tryck på det nu. Gustav vill ju redan få. Ja, det är 10 år på den ungefär. Come in, Big Bird. Fasse år. Tror det blir att ta finger och tryck på det nu. Tillbaka kaka.
Gustav vill ju ren och så. Ja, nu är det risken att det smäller. Och nu kommer det smälla som det. Nu kommer det smälla som det. Men nu blev farbror besviken. Det känns nästan som att fånga Palmes mördare.